Som medarbetare kan du enkelt använda Time och Travel som app för att se ditt schema. Registrera frånvaro samt resor. Vi går tillbaka till första sidan och klickar på frånvaro. Här ser du att det redan ligger en beviljad ledighetsansökan för semester. Vill du till exempel lägga in en ny frånvaro gör du det enkelt genom plustecknet. Här väljer du enkelt vilka datum och tider samt orsak. Du kan även lägga till ett meddelande. Klart! Vi går vidare till reseräkning. För utlägg kan du enkelt fota av ett kvitto direkt i appen. För smidig hantering, vi klickar på resa och registrerar en inrikesresa. Här går det även att registrera utrikesresor. Du kan också välja direkt vilket kostnadsställe som reseräkningen ska belasta. Beroende på vad arbetsgivaren har lagt in gällande reseavdrag och kostnadsförmåner rapporterar du in det enkelt och smidigt i appen.